Titta, okay. Titta på det här underbara landet här. Titta, mm. Va? Okay. Kanske inte så sexigt och spännande alla gånger, men det är ganska förutsägbart och lite småfånigt sådär. Ja. Ta bara E4 upp till Karlfjällen här. Ja. Och njut av friheten. Okay. Och subing den här tomheten. Ta och snokade fram längs bergskammen här. Mm. Och nosade in i de djupa skogarna och se när snorkråkan bygger sitt bo. Här. Res här på Sveriges baksida, ja. Ner där till Gasaremsan. Ja. Här kanske ett litet besök på Falu koppargruva. Ja. Här nere hittar du rester ifrån forntiden. Ja. Där det är kallt, det är fuktigt, det är svart och skitigt, det kostar 40 kronor. Nej, ja. Vi tar flyget ifrån Rövlanda här och landar på Sveriges framsida och ett besök i Kaknästornet här. Ja visst. Nej, men vad har vi här? Nej, men allidutane då. Är vi i Småland? Ja, det är vi faktiskt. Välkomna ska ni vara till Sveriges absolut mest välbesökta, välbesökta nöjesfält. Här nere har alla varit, det kan jag säga. Varje lördagskväll så trär vi på en gummiring och åker upp i tornet. Och sen är det fritt fall. Sverige är det fantastiska resmålet för alla. Oj, oj, oj.